意識霊魂何と呼んでもいいんだけど Två grupper av människor upptäcker att spöken kan invadera den mänskliga världen via en hemsida på internet. Det här är första gången jag ser den här filmen. Men den har funnits i mitt periferi. Alltså säkert i över 20 år. Just för att den är ansedd till att vara en av de mest högt skattade skräckfilmerna från Japan. Men jag vet inte varför, jag har aldrig tagit mig tid att se den förrän nu. Där är jättemycket grejer jag gillar med den här filmen. Framförallt fotot är ursnyggt verkligen. Där är liksom inga hektiska kamerarörelser eller snabba klippningar som du ser i Saw-filmerna och framåt till och med nu liksom. Utan kameran är liksom låst på stativ. Gud vad du skrämmer mig. Jesus Christ. Det där var läskigare än något annat i hela filmen. Utan den är väldigt så här metodisk och långsam och kameran är låst på ett stativ och låter en lättare ta in atmosfären genom miljöerna och karaktärerna som rör sig genom alla rummen. Och vi får se samhällets kollaps ur 2 parallella berättelser som sen länkar upp i slutet. Och det centrala temat handlar liksom om hur teknologi och internet driver människor till att bli socialt tillbakadragna eller isolerade och ensamma. Vilket idag hade väl varit i form av någon slags social media-app. Snarare än ett chattrum som det var i början av 2000-talet och i den här filmen. Så filmens tema blir ju fortfarande relevant idag och det är ju svårt att inte relatera till. Det blir väldigt lätt att relatera till. Men där handlingen tappar mig, det är ju inte i det metaforiska utan det är ju framförallt i det praktiska. Låt mig förklara. Och med det menar jag att det är en film som liksom verkligen för mig faller isär om man tänker för mycket på den. Och det är svårt att låta bli. Spöken som använder internet och datorer är ju för mig helt omöjligt att ta på allvar. Där är ju en datorvetenskapsdam i filmen som ger en teori som jag antar att publiken ska ta som de facto. Men det är så himla lösryckt hanterat och förklarat varför det här händer och hur spökena gör det. Och sen är det också sådär, det är långa så här tagningar där spöken eller vålnader går långsamt och krokigt mot kameran som var väldigt effektivt läskigt när man var barn, som i till exempel The Ring eller Ringo. Men för mig så har det liksom ingen som helst effekt eller det är ingen spänningshöjning för min del utan jag bara väntar på att de ska komma fram till kameran så vi kan gå vidare. Jag vet inte vad jag skulle tycka om The Ring idag heller om jag såg om den, för jag har inte sett den på säkert över 15 år om det räcker. Och bara idén om att man ska kunna destillera hämnd och ondska in i ett videoband är för mig så sjukt tramsigt. I slutet av den här filmen då, Puls, så ballar ändå filmen ur på ett sätt som jag kan uppskatta. För när de här parallella berättelserna möts upp så är det liksom inte några andra människor kvar. Det är liksom inga människor kvar i världen, i alla fall vad man vet. Så då tänker jag först att de här människorna är i någon slags postdöd limbo-mardröm. Eller så är det någon form av spökapokalyps. Och jag var väldigt nöjd när det visade sig att det var det sistnämnda. Så det är liksom ett klassiskt exempel på väldigt tilltalande, för mig i alla fall, tilltalande idéer, goda tankar, men vars utförande är väldigt klumpigt hanterat. Och ibland väldigt skrattretande. Och jag skulle säga att jag var aldrig någonsin särskilt skrämd under filmens gång. Men som en atmosfärisk och jävligt deprimerande techno-thriller så tycker jag ändå att den är sevärd i alla fall. Kairo. I en avlägsen by i Argentina hittar 2 bröder en demoninfekterad man som precis ska föda ondskan själv. De bestämmer sig för att göra sig av med mannen men lyckas bara sprida kaoset.
Din upplevelse av den här filmen kommer ju hänga helt och hållet på din tolerans för idiotiska filmprotagonister som går emot varje bit av förnuftigt beslutsfattande bara för att driva handlingen framåt. Även när de specifikt blir tillsagda bara sekunder tidigare vad de inte ska göra, så agerar de fortfarande mot sin egen självbevarelsedrift och andras. Våldet i den här filmen är något av de mest, ocinematiska som jag har sett i en skräckfilm på länge. Förväntade liksom inga överdrivna så ljudeffekter eller squibbar som i Robocop eller något sånt här. Alla visuella effekter i kombination med ljudet gör den här filmen verkligen motbjudande, verklighetstrogen. Inte helt olikt Gaspar Noés filmer i det avseendet faktiskt. Varning även för scener med barn i plural som dör och lemlästas till följd av vuxna människors försumlighet och dumhet. Idioti. Filmen är ju extremt tekniskt imponerande måste jag säga, och den har en väldigt intressant uppbyggd värld kring själva huvudhandlingen som pågår liksom i bakgrunden. Men den är alldeles för dyster och alldeles för jävla hardcore för min smak, och som sagt, handlingen den drivs fram av väldigt så här krystade beslut som jag upplever som ett väldigt lataktigt skrivet manus. Bu. En lönnmördare hamnar i en kamp mot sina arbetsgivare och sina egna principer på en internationell jakt som han insisterar på inte är personlig. David Finchers nya här då. Jag skulle säga att filmen känns som en väldigt kompromisslös vision av regissören, och tyvärr på det absolut sämsta tänkbara sättet. Lite på samma sätt som jag upplever Martin Scorseses 3 timmars onanifilmer som han släpper numera. Där man säkert hade kunnat trimma bort 40% av filmen utan att påverka handlingen meningsfullt. Men eftersom att det är en Netflix-film så har du ett mycket högre tak, mindre risker, mindre krav och mindre inflytande från studioproducenter. Eftersom vinsterna som filmen genererar vilar liksom på mycket bredare marginalgrund än vad en traditionell biofilm gör. Så på papper är det ju skitbra. Jag gillar ju att skaparna har ju mer kreativ frihet till att göra de filmer de vill göra, men jag tror också att de tappar fokus och prioritering i sitt eget berättande och ego och pressar in mer än nödvändigt för storyn. Och ibland tvärtom så kanske det är för tunn story över en för lång film. Och det är någonting med den här filmen där jag verkligen satt och tänkte på att jag undrar liksom hur mycket datorgrafik som ersätter verkliga inspelningsplatser i den här filmen. För ibland så påminner filmens bildspråk väldigt mycket om Finchers signaturstil som man hittar i Zodiac och Dragon Tattoo och till och med Panic Room. Men dock bara i inomhusscen, la jag märke till också där. För när man sen hoppar från plats till plats över hela jorden, alltså i filmen här nu då, så ser vissa kulisser plastiga ut och datorgjorda på ett sätt som jag upplever de här prequel-filmerna, Star Wars-filmerna gjorde. Där allting är liksom en green screen. Och där tappar de helt den här signaturstilen från David Fincher. Ja, handlingen den är ju verkligen papperstunn och hade lika gärna kunnat vara en adaption av Hitman-spelen. Överlag liksom totalt besviken på den här filmen. Likaså var jag inte alls särskilt tagen av Mank från 2020. Så om inte nästa film från David Fincher har en lockande synopsis så kommer jag inte ha särskilt bråttom med att se hans nästa film. Tyvärr. Simple.